Jävlar i helvete, då blir det dövig idag ju. Säffes 940 var det. Det är fel. Jävlar vad kör. Så att du måste ju ösa snart då. Ja. Fan. Det går. Det är dyker. Jag tror att ölen har gått sönder. Ja, det får jag prova. Det är inte så noga. Det sprutar öl på mig. Fan, hade du öl? Jag tar filmkommande filmer. Jävlar, han är inte klok. Och dyker då. Det var jävligt lätt att sladda med. Ja, det är. Du ser ju. Han kanske ska få vila lite bil nu innan. Nej, vad gör? Jävlar, vad synd! Jaha! Sköjer du med mig eller kolla däcken? Har du däck med dig eller? Ja, men jag tittar på kraftbunker!